Ja, men här står jag utanför Brasserie Fridolf i Karlshamn den här lite kyliga vårkvällen. Och vi ska överraska kvällens Gilla Karlshamn-pristagare som inte har någon aning om alls att jag är på väg. Hoppas att de blir glada och överraskade. Häng med! Hej! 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 Här sitter ni. Ingen kupp alls. Här sitter Elin och Mats. Men vet ni vad? Jag är ju faktiskt inte ensam här. Jag har ju massor med folk med mig. Åtminstone har jag en person till med mig här. Som är Anna Döjken. Hon har någonting att berätta för er. Och jag tänkte lämna över mikrofonen till henne. Och ni sitter bara still och lyssnar. I 15 år har ni med brinnande glöd berikat barn och vuxna med teater. Fylld av glädje, spänning och passion. Bland andra Astrid Lindgrens karaktärer har alla fått nytt liv tack vare er som alltid står på barnens sida. Produktionerna har varit en grogrund för nya generationer och med stor uppfinningsrikedom och fantasi hittar ni ständigt fler koncept för underhållning. Tillsammans har ni möjliggjort skådespelardrömmar för både unga och gamla i Karlshamns kommun. Och verkligen berikat kulturlivet. Tänk vad Karlshamn hade varit fattigt utan er. Årets Gilla Karlshamn-pristagare, Elin och Mats Sandelius. Nej men vilken kupp, tack snälla. Oj jösses, titta här och blommor. Men gud. Vad får du ta? Och tack så mycket. Det här var, trodde vi inte, det var vi inte alls beredda på. Ja. Ni får lite bubbel också, det tror jag att ni behöver. Ja, vi får nog skölja ner det här ordentligt. Ja. Ja. Årets Gilla Karlshamn-pristagare, nej det visste ni inte när ni klev in här. Nej, det vi trodde bara vi skulle äta lite middag. Vilken kupp, fantastiskt, vad roligt. Tack så mycket. Du Elin, i 15 år har ni hållit på, vad är det som driver er? Att jobba och brinna så mycket för teater och för framförallt barnproduktion? Ja, men det är att berätta bra historier naturligtvis. Och det är ju alltid fantastiskt att få möta en ny publik och möta barnen och få bjuda på historier över generationsgränserna. Att alla går därifrån och har en upplevelse tillsammans som man kan ta med sig hem och prata om. Och dessutom så har ju Astrids berättelser också så mycket att ge alla generationer. Det finns ju alltid en botten i hennes berättelser. Och sen har vi en ny karaktär i form av Rudolf som har intagit Karlshamn. Ja, just det. Rudolf Johansson. Ja, han är där och ställer till det för många. För mig. Men är det känner du att det är liksom ett nytt roligt steg att gå, att inte bara göra barn utan du gör en fyllegubbe också? Ja men absolut, det känns som att det är så nära mig. Jag får utlopp för väldigt många sidor i Rudolf som jag inte vågar visa hemma eller i andra sammanhang. Så att det är väldigt skönt att ha den ventilen med Rudolf, för han har ju lite udda värderingar emellanåt. Ja. Du, och Karlshamn, brinner ni verkligen för, Elin? Ja men verkligen, var annars kan man få bjuda på så här mycket kultur och alltså det är så mycket kultur i hela stan. Så vi trivs ju så bra, det är här vi vill verka och bo. Fantastiskt. Tack snälla, tack Karlshamn och utan vår publik och alla som kommer så hade det inte varit möjligt så kom och titta framöver också får vi väl säga då i sommar. Och återigen, tack snälla. Och vet ni vad? Nu kommer Elin och Mats Sandelius få en riktigt stor applåd från alla er som sitter där.